Stjärnornas bästa trummisar vi har haft i bandet. Jag vill på vill att vi välkomnar upp Per Norin! Vi brukar kalla honom Jesus. För han räddar liv hela tiden. Han räddade våra liv en gång. På E4. Vi var på väg till ett gig i Stockholm var det. Och vi höll på att dra rakt in i räcket på grund av någon som prejade oss. Det där fixade Per. Så det är Jesus. Hörrni, det blir dubbel Per här. För nu kommer en till Per. Ända ifrån Hudiksvall. Ni känner honom mycket väl. Han heter Per Näsman. Det är Lars Näsmans bror! Och ni glöm inte heller Martin Berger, han är tillbaka på saxofon. Oj, vilken kväll det vart, eller hur? Trick back 25 år. Jag tycker ni ska klappa händerna till Tommy, Fredrik, Leino, Johan, Rosan. Och det här börjar ju med Hassla, i alla fall för min del och min lillebrors del. Bara det är värt en applåd. Hassla. Jag tycker att ni ska ge brorsan en separat applåd. För att allt han gör det riktigt. Oj. Och vi startade ett band början på 90-talet med Sam Rock utan ett Blues Prisoners. Vi är still going strong, om man säger så. I alla fall så gav vi ut en platta för ett år sedan som heter Caught in the Groove. Nu ska vi köra en låt från det som vi can't understand. I got a woman, she's so fine. Self-called chills, all by my spine. It's just a loves me all day long. Turn right around, shoot me wrong. What I can't understand, what I can't understand. I try my best to do the right. All I
Twisted like a paper sack. I tried so hard to put it down. I can't know because I'm still hot rod.